Lektion 1. Övervinna språkbarriärer. Hej Anna, har du någonsin mött några språkbarriärer i ditt liv? Hej John. Ja, jag har. Ibland var det utmanande, men jag hittade sätt att övervinna dem. Vad sägs om dig? Absolut. Språkbarriärer kan vara svåra, men de kan också vara möjligheter till tillväxt och lärande. Hur hanterade du dem? Jag försökte förbättra mina språkkunskaper genom att ta språkkurser och öva med modersmålstalare. Det hjälpte mig att få förtroende. Det är imponerande. Att aktivt söka möjligheter att lära sig och öva är nyckeln till att övervinna språkbarriärer. Har du ställt dig inför några specifika utmaningar? En utmaning jag mötte var att förstå modersmålstalare som talade snabbt. Jag övade på att lyssna och blev gradvis bättre på att fånga nyanserna. Jag kan relatera till det. Snabba konversationer kan vara skrämmande. Jag fann att aktivt lyssna och be om förtydligande när det behövdes hjälpte mig. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att be om förtydligande visar din vilja att lära sig och säkerställer bättre förståelse. Några andra strategier du använt? Jag använde också visuella hjälpmedel, som gester och ansiktsuttryck, för att hjälpa till med kommunikation. Det hjälpte till att förmedla mitt budskap när orden kom till kort. Icke-verbal kommunikation är viktigt. Det ger djup till våra samtal och kan överbrygga luckor när språket ensam inte räcker. Några andra tips? Immersion spelade en viktig roll för att förbättra mina språkkunskaper. Att omge mig med modersmålstalare och öva i verkliga situationer gjorde skillnad. Immersion är verkligen kraftfull. Att vara i en miljö där språket talas påskyndar naturligt vårt lärande. Några sista tankar om detta? Omfamna språkbarriärer som möjligheter till tillväxt. Med tålamod, övning och ett öppet sinne kan vi övervinna alla hinder i vår språkresa. Lektion 2. Att hitta balansen. Pris kontra kvalitet. Hej Anna, att hitta rätt balans mellan pris och kvalitet är avgörande, tycker du inte? Hej John. Det är absolut viktigt att ta hänsyn till båda faktorerna när man fattar köpbeslut. Vilket tillvägagångssätt brukar du ta? Jag tenderar att undersöka och jämföra olika alternativ för att säkerställa att jag får bästa valuta för pengarna. Vad sägs om dig? Jag är på samma sätt. Jag letar efter produkter eller tjänster som erbjuder en bra balans mellan kvalitet och överkomliga priser. Det handlar om att göra kloka val. Kloka val verkligen. Ibland kan valet av det billigaste alternativet leda till besvikelse när det gäller kvalitet. Har du upplevt det? Ja, jag har. Det fanns tillfällen där jag gick efter det billigaste alternativet, bara för att inse att det inte uppfyllde mina förväntningar. Kvalitet spelar roll. Jag håller helt med. Kvalitet kommer ofta med en högre prislapp, men det är värt det om det uppfyller våra behov och håller längre. Några tips för att hitta den balansen. Ett tips är att läsa recensioner och samla in feedback från andra som har använt produkten eller tjänsten. Det hjälper till att fatta välgrundade beslut. Det är ett bra förslag.
Att höra om andras erfarenheter kan ge oss insikter i kvaliteten och värdet av det vi överväger. Några andra faktorer du överväger. Jag tar också hänsyn till garantier, returpolicyer och kundsupport. Dessa faktorer bidrar till det totala värdet av ett köp. Utmärkt poäng. En pålitlig garanti och bra kundsupport kan tillföra betydande värde, även om det ursprungliga priset är något högre. Några sista tankar. Det är viktigt att komma ihåg att rätt balans mellan pris och kvalitet kan variera beroende på individuella behov och preferenser. John, vad är din uppfattning om det här? Jag håller med. Alla har olika prioriteringar och det är viktigt att hitta det som fungerar bäst för oss. Att hitta balansen garanterar tillfredsställelse på lång sikt. Lektion 3. Effektiv kommunikation i en stor organisation. Hej Anna! Jag ville diskutera utmaningen att kommunicera effektivt i en stor organisation. Det kan vara ganska skrämmande. Hej John, du har rätt. Att kommunicera med människor på olika nivåer kan vara utmanande. Vilka strategier använder du? Jag försöker anpassa min kommunikationsstil baserat på personen jag pratar med. Det hjälper till att förstå deras perspektiv. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att vara medveten om olika kommunikationsstilar kan främja bättre förståelse. Några tips för hantering av överordnade. När jag kommunicerar med överordnade ser jag till att vara kortfattad, respektfull och fokusera på de viktigaste punkterna de behöver veta. Absolut. Överordnade har ofta begränsad tid, så det är viktigt att komma till punkten och ge relevant information. Vad sägs om kamrater? Med kamrater strävar jag efter öppen och samverkande kommunikation. Jag lyssnar aktivt och delar idéer för att främja lagarbete. Samarbete är nyckeln. Att dela idéer och lyssna på andras perspektiv kan leda till innovativa lösningar. Vad sägs om underordnade? När jag kommunicerar med underordnade strävar jag efter att vara tillgänglig och ge tydliga instruktioner eller vägledning när det behövs. Det är viktigt. Att vara tillgänglig uppmuntrar öppen kommunikation, och tydliga instruktioner hjälper till att undvika missförstånd. Vad sägs om kommunikation mellan avdelningar? Kommunikation mellan avdelningar kräver aktivt lyssnande och effektivt samarbete. Det är viktigt att bryta ner silor och dela information. Att bryta ner silor främjar synergi och säkerställer att alla är på samma sida. Några utmaningar du har mött i detta avseende? Ibland kan olika avdelningar ha sin egen jargong eller tekniska termer. Det är viktigt att klargöra och säkerställa ömsesidig förståelse. Det är sant. Att använda vanligt språk och be om förtydligande vid behov kan överbrygga eventuella kommunikationsluckor. Vad sägs om virtuell kommunikation? Virtuell kommunikation kan vara utmanande, särskilt med fjärrteam. Jag försöker använda videosamtal och skriftlig kommunikation effektivt för att upprätthålla anslutningen. Videosamtal hjälper till med icke-verbala ledtrådar, och tydliga och koncisa skriftliga meddelanden säkerställer effektiv kommunikation. Hur hanterar du missförstånd?
När missförstånd uppstår adresserar jag dem omedelbart och söker förtydligande från den andra personen för att lösa eventuell förvirring. Att snabbt ta itu med missförstånd förhindrar ytterligare felkommunikation och främjar en positiv arbetsrelation. Några sista tankar om effektiv kommunikation i en stor organisation. Effektiv kommunikation är grunden för en framgångsrik organisation. Det bygger förtroende, främjar samarbete och säkerställer att alla är inriktade mot gemensamma mål. Lektion 4. Kontraktsändringar och slutlig granskning. Hej Anna, jag har gjort ändringarna i kontraktet. Jag skickar den till dig för en slutlig granskning. Hej John, det låter bra. Jag uppskattar dina ansträngningar för att göra nödvändiga förändringar. Jag kommer att granska det noggrant när jag får det. Perfekt. Jag såg till att ta upp alla punkter som vi diskuterade tidigare. Jag är övertygad om att den nya versionen återspeglar vårt avtal exakt. Det är lugnande att höra. Uppmärksamhet på detaljer är avgörande vid revisioner av kontrakt. Jag kommer att undersöka det noggrant för att se till att allt är i ordning. Jag litar på din expertis när det gäller att granska kontrakt. Tveka inte att kontakta oss om du har några frågor eller behöver ytterligare förtydligande. Tack så mycket. Tydlig kommunikation är nyckeln under denna process. Jag kommer säkert att kontakta om något kräver förtydligande eller justering. Utmärkt. Samarbete och öppen kommunikation är avgörande för att skapa ett gediget kontrakt. När du är nöjd kan vi gå framåt med tillförsikt. Absolut. Det är viktigt att ha ett avtal som skyddar båda parter och skapar tydliga förväntningar. Jag kommer att ge dem min fulla uppmärksamhet. Jag uppskattar ditt engagemang för detta. Dina synpunkter och noggrannhet säkerställer att vi har ett starkt och rättvist avtal. Ta dig tid med recensionen. Tack för ditt förtroende. Jag kommer att se till att ge snabb feedback och förslag på ytterligare förbättringar, om det behövs. Din expertis och insikter är värdefulla. Jag väntar ivrigt på din recension och input. Låt oss arbeta tillsammans för att slutföra detta kontrakt framgångsrikt. Jag är lika engagerad i detta. Jag kommer att göra allt för att granska kontraktet snabbt och ge min feedback. Vårt lagarbete kommer att leda till ett positivt resultat. Jag tvivlar inte på det. Jag uppskattar din professionalism och engagemang för att slutföra detta kontrakt. Jag ser fram emot ditt svar. Lektion 5. Släpp loss potentialen. Utforska influencer marketing. Hej Anna! Har du någonsin försökt utnyttja teknik genom influencermarknadsföring? Hej John! Ja, jag har. Det är en kraftfull strategi som kan hjälpa företag att nå en bredare publik. Har du utforskat det också? Absolut. Influencer marketing har blivit allt populärare de senaste åren. Det är ett sätt att utnyttja inflytandet från individer med stora följare. Vad har varit din upplevelse? Jag har funnit att samarbete med influencers kan öka varumärkesmedvetenheten och engagemanget. Deras autentiska rekommendationer resonerar med sina följare. Det är imponerande.
Att hitta influencers vars värderingar stämmer överens med ditt varumärke kan ha en betydande inverkan. Hur identifierar du rätt influencers? Forskning är nyckeln. Jag letar efter influencers som tillgodoser min målgrupp och har en engagerad följare. Kvalitet framför kvantitet spelar roll i detta fall. Jag håller med. Engagerade följare är mer benägna att lita på influencerens rekommendationer. Har du sett en positiv avkastning på investeringen från influencer marketing? Ja, jag har. Genom att spåra mätvärden som webbplatstrafik, konverteringar och engagemang i sociala medier kan jag mäta effekten av influencersamarbeten. Det är utmärkt. Att kunna kvantifiera resultaten hjälper till att bedöma effektiviteten av influencer-marknadsföringskampanjer. Hur förhåller du dig till samarbetsprocessen? Det är viktigt att fastställa tydliga förväntningar och mål från början. Att bygga en bra relation med influencern och säkerställa transparens är avgörande. Att bygga en stark relation är verkligen avgörande. Det främjar förtroende och äkthet i samarbetet. Har du mött några utmaningar med influencer marketing? En utmaning är att hitta rätt passform. Det är viktigt att välja influencers som verkligen resonerar med dina varumärkesvärden och målgrupp. Jag kan se hur det skulle vara en utmaning. Autenticitet är nyckeln till framgången för influencerpartnerskap. Några sista tankar om influencer marketing. Influencer marketing kan vara ett värdefullt verktyg när det används strategiskt. Det är viktigt att kontinuerligt utvärdera och anpassa ditt tillvägagångssätt för att förbli relevant. Väl sagt. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Influencer-marknadsföring har potential att låsa upp nya möjligheter och ansluta företag med sin publik på meningsfulla sätt. Lektion 6. Skrivvalet. Navigera i pennans värld. Hej Anna! Att välja en penna kan vara överväldigande med så många tillgängliga alternativ. Några förslag på hur man bestämmer sig. Hej John! Jag förstår dilemmat. När du väljer en penna ska du överväga faktorer som komfort, bläckkvalitet och syftet du ska använda den till. Vilka är dina preferenser? Komfort är definitivt viktigt. Jag föredrar pennor med bra grepp och en smidig skrivupplevelse. Har du några rekommendationer för bekväma pennor? Absolut. Pennor med ergonomisk design och gummigrepp tenderar att ge en bekväm skrivupplevelse. Varumärken som Uniball och Pilot erbjuder sådana alternativ. Det är till hjälp. Jag ska titta på dessa märken. Vad sägs om bläckkvalitet? Jag vill ha en penna som skriver smidigt och inte smutsar lätt. För smidig skrivning och minimal smetning är gelpennor eller rullbollpennor bra val. De erbjuder ett konsekvent flöde av bläck och livfulla färger. Gelpennor och rullbollpennor är det. Jag ska hålla ett öga på dem. Finns det några specifika märken kända för sin bläckkvalitet? Ja, märken som Sakura, Pentel och Pilot är kända för sitt högkvalitativa bläck. De ger en trevlig skrivupplevelse och pålitlig prestanda. Utmärkt. Jag ska kolla in dessa märken och deras erbjudanden. Låt oss nu prata om syftet. Ska jag överväga olika pennor för olika uppgifter?
Det kan vara fördelaktigt att ha olika pennor för olika uppgifter. Till exempel är en finspetspenna utmärkt för exakt skrivning, medan en fet penna är idealisk för att markera. Jag ser värdet i att ha en mängd olika pennor. Det säkerställer att jag har rätt verktyg för olika situationer. Några andra faktorer jag bör tänka på. Det är också värt att överväga pris och valuta för pengarna. Vissa pennor kan vara dyrare, men de erbjuder hållbarhet och långvarig prestanda. Pris och värde är viktiga överväganden. Jag ska se till att hitta en balans mellan kvalitet och prisvärdhet. Tack för din vägledning. Lektion 7. Navigera i förhandlingar. Maximera fördelarna. Hej Anna, jag har erbjudits ett nytt jobb och jag vill förhandla om förmåner som sjukförsäkring och bostadsbidrag. Några tips om hur man närmar sig det. Hej John! Grattis till det nya jobberbjudandet. När du förhandlar om fördelar är det viktigt att undersöka branschstandarder och lyfta fram ditt värde för företaget. Har du gjort dina läxor? Ja, jag har gjort en del forskning om standardförmånspaket. Jag vill se till att jag är väl förberedd innan jag går in i förhandlingarna. Några specifika strategier jag bör tänka på. Absolut. Börja med att fokusera på det värde du tillför företaget och hur du kan bidra till dess framgång. Uttryck sedan dina behov och förväntningar på förmåner. Det är vettigt. Genom att betona mitt värde kan jag visa varför jag förtjänar de fördelar jag begär. Hur ska jag närma mig att förhandla sjukförsäkring? För det första, samla information om företagets nuvarande sjukförsäkringsplaner. Presentera sedan eventuella specifika behov eller problem du har angående täckning och fråga om möjligheten att anpassa planen. Att anpassa planen för att tillgodose mina specifika behov låter som ett bra tillvägagångssätt. Jag kommer att se till att kommunicera mina krav effektivt. Och hur är det med att förhandla om ett bostadsbidrag? När du förhandlar om ett bostadsbidrag, undersök levnadskostnaderna i det område där företaget är beläget. Presentera denna information och förklara hur ett bostadsbidrag skulle hjälpa dig att upprätthålla en bra balans mellan arbete och privatliv. Bra poäng. Att visa hur ett bostadsbidrag påverkar mitt välbefinnande och produktivitet kan stärka min förhandlingsposition. Finns det några andra fördelar jag bör överväga att förhandla om? Det beror på dina prioriteringar och företagets policy. Några andra fördelar att överväga att förhandla om inkluderar pensionsplaner, flexibel arbetstid och möjligheter till professionell utveckling. Pensionsplaner, flexibla timmar och professionell utveckling är definitivt viktigt för mig. Jag kommer att se till att diskutera dessa fördelar under förhandlingsprocessen. Tack för din vägledning. Lektion 8. Middagsplaner. Hej Anna, jag har funderat på middag ikväll. Vad sägs om att göra pasta? Det är en av mina favoriter. Hej John, pasta låter utsökt. Vilken typ av pasta tänkte du göra? Jag tänkte göra spaghetti med tomatsås och köttbullar. Det är en klassiker och alltid tillfredsställande. Det låter perfekt. Jag älskar en god spaghetti och köttbullar. Har vi alla ingredienser vi behöver?
Ja, jag kollade skafferiet. Och vi har allt vi behöver. Vi har pasta, tomatsås, nötkött och kryddor. Jättebra. Jag kan hjälpa till med förberedelserna. Ska vi börja med att göra köttbullarna? Det låter som en plan. Låt oss blanda nötköttet med brödsmulor, ägg, malet vitlök och lite italiensk smaksättning. Låter läckert. Jag formar blandningen till köttbullar medan du värmer pannan med lite olivolja. Perfekt. När pannan är varm kan vi bruna köttbullarna på alla sidor tills de är genomstekta. Medan köttbullarna kokar börjar jag koka vattnet till spagettin. Hur länge ska vi laga pastan? Spagettin tar vanligtvis cirka 10 minuter att laga. Vi vill ha det al dente, så det är inte för mjukt. Förstod det. Jag ska hålla ett öga på spagettin för att se till att den inte överkokar. Vad sägs om tomatsås? Vi kan värma tomatsåsen i en separat kastrull och lägga till några örter och kryddor för extra smak. Låter läckert. När köttbullarna och spagettin är klara kan vi kasta dem i tomatsåsen. Det är tanken. Vi kan servera spagettin toppad med köttbullar och strö lite riven parmesanost ovanpå. Det får min mun att vattna redan. Jag kan inte vänta med att gräva in. Finns det något annat vi behöver till maten? Vi kan ha en sidosallad med lite färska gröna och en enkel vinägretdressing för att balansera smakerna. Det är en bra idé. En sidosallad ger lite färskhet till måltiden. Ska vi förbereda det nu? Vi kan förbereda salladen medan pastan kokar. Låt oss tvätta och hacka grönsakerna och vispa ihop dressningen. Låter som en plan. Jag tar hand om hackningen och du kan göra dressningen. Vilken klädsel föreslår du? En enkel vinägrette med olivolja, vinäger, dijonsenap, honung, salt och peppar bör fungera bra. Perfekt. När allt är klart kan vi sitta ner, njuta av vår läckra pastamiddag och njuta av smakerna. Absolut. Jag ser fram emot en mysig och tillfredsställande måltid. Låt oss komma igång med förberedelserna. Jag är också upphetsad. Låt oss göra denna middag minnesvärd. Jag hämtar ingredienserna och vi ska göra en fantastisk måltid tillsammans. Det är andan. Låt oss göra det till en rolig och trevlig matlagningsupplevelse. Jag kan inte vänta med att smaka på din fantastiska pasta. Lektion 9. Smidiga resor. Incheckning online eller incheckning på flygplatsen. Hej Anna, när vi reser, behöver vi checka in online, eller kan vi göra det på flygplatsen? Hej John. I de flesta fall har du möjlighet att checka in antingen online eller på flygplatsen. Det beror på dina önskemål och flygbolagets policy. Har du testat att checka in online tidigare? Jag har inte testat att checka in online än. Är det ett bekvämt alternativ, eller ska jag hålla mig till att checka in på flygplatsen? Online-incheckning kan vara ganska bekvämt. Det gör att du kan spara tid genom att undvika långa köer på flygplatsen. Du kan vanligtvis checka in inom 24 timmar före ditt flyg.
Det låter tilltalande. Finns det några specifika fördelar med att checka in på flygplatsen istället? Incheckning på flygplatsen kan vara fördelaktigt om du har speciella önskemål eller behöver hjälp med val av plats. Flygbolagets personal kan ta itu med eventuella problem du kan ha personligen. Jag förstår. Så om jag har några specifika behov eller preferenser är det bättre att checka in på flygplatsen. Annars bör online-incheckning fungera bra. Exakt. Online-incheckning är i allmänhet lämplig för de flesta resenärer, särskilt de som endast har handbagage. Det ger en problemfri upplevelse. Det är bra att veta. Jag föredrar vanligtvis att resa lätt med bara en handväska. Jag ska ge online-incheckning ett försök för min nästa resa. Några tips för en smidig incheckningsprocess online. Se till att ha dina resedokument och passuppgifter lättillgängliga. Dubbelkolla flygbolagets webbplats eller mobilapp för specifika instruktioner och nödvändig information. Att ha alla nödvändiga dokument och information till hands är viktigt. Jag ska se till att vara förberedd. Tack för råd. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att även kontrollera bagagetillåtna belopp och eventuella begränsningar innan du genomför incheckningen online. Bagagebidrag och begränsningar. Vederbörligen noterade. Jag kommer att vara uppmärksam på dem också. Här är smidiga resor, oavsett om du checkar in online eller på flygplatsen. Lektion 10. Dela pajen. Dela vinster och utgifter. Hej Anna! När du startar ett företag tillsammans är en annan avgörande punkt fördelningen av vinster och kostnader. Hur ska vi närma oss detta? Hej John! Att dela vinster och kostnader i ett affärspartnerskap kräver noggrann övervägande och öppen kommunikation. Har du tänkt på några specifika tillvägagångssätt? Jag anser att en rättvis och öppen strategi är avgörande. Ett alternativ kan vara att dela vinster och kostnader baserat på procentandelen av varje partners investering. Vad tycker du? Det är ett vanligt tillvägagångssätt, känt som proportionell delning. Det säkerställer att varje partner får en del av vinsten och ansvarar för en motsvarande del av utgifterna. Men andra metoder finns också. Vilka är några alternativa metoder för att dela vinster och kostnader? En annan metod är metoden för lika delning, där partners delar vinster och kostnader lika, oavsett deras individuella investeringar. Detta kan främja en känsla av jämlikhet och samarbete. Lika delning låter tilltalande, särskilt om båda parter bidrar lika när det gäller ansträngning och tid. Finns det några andra metoder vi bör överväga? Ja, det finns också det prestationsbaserade tillvägagångssättet. I denna metod delas vinster och kostnader baserat på varje partners individuella bidrag till företagets framgång. Det belönar dem som ger exceptionellt värde. Det är ett intressant tillvägagångssätt. Det uppmuntrar partners att gå den extra milen och belönar sina ansträngningar därefter. Hur ska vi bestämma vilken metod som är bäst för vårt partnerskap? Det är viktigt att ha en öppen och ärlig diskussion med din partner. Tänk på varandras förväntningar, investeringsbelopp och de övergripande målen för verksamheten. Att hitta en metod som överensstämmer med dina värderingar och mål är nyckeln.
Kommunikation och anpassning är definitivt viktigt. Vi bör ha en grundlig konversation för att säkerställa att alla är på samma sida. Tack för vägledningen. Lektion 11. Jetsättning för företag. London och Paris. Hej Anna. Jag flyger från London till Paris nästa vecka för en affärsresa. Några tips eller rekommendationer för att resa mellan dessa två städer? Hej John. Så spännande. Att resa mellan London och Paris kan vara en lek. Har du funderat på de olika transportalternativen som finns tillgängliga? Jag har hört talas om Eurostar-tåget som förbinder de två städerna. Är det ett bekvämt val? Absolut. Eurostar är ett populärt och effektivt transportsätt. Det ger en sömlös resa från London till Paris, med minimal restid och den extra fördelen att undvika problem på flygplatsen. Det låter bra. Vad sägs om flygningar? Finns det några direktflyg mellan London och Paris? Ja, flera flygbolag erbjuder direktflyg mellan London och Paris. Det är ett snabbt och bekvämt alternativ, särskilt om du har kort tid. Se bara till att kolla efter flygtidtabeller och jämföra priser. Jag kommer definitivt att överväga båda alternativen. När det gäller transport inom städerna, finns det några specifika transportsätt du rekommenderar? I London är tunnelbanan, även känd som tunnelbanan, ett effektivt sätt att ta sig runt. Det täcker de flesta delar av staden. I Paris är tunnelbanan ett liknande alternativ, med ett omfattande nätverk som förbinder olika stadsdelar. Jag kommer att ha det i åtanke. Vad sägs om att ta sig från flygplatserna till stadens centrum? I London kan du använda Heathrow Express eller Gatwick Express, beroende på vilken flygplats du flyger till. I Paris kan RER-tåget eller flygplatstransfer ta dig till stadens centrum. Bra att veta. Jag ska kolla flygplatstransportalternativen för båda städerna. Några rekommendationer för platser att besöka eller saker att göra under min fritid. I London kan du utforska ikoniska landmärken som Tower of London, Buckingham Palace och British Museum. I Paris, missa inte Eiffeltornet, Louvren och Notre Dame. Det är fantastiska förslag. Jag ska försöka få tid att besöka några av dessa attraktioner. Tack för all användbar information. Lektion 12. Kostnadsgåtan. Att nå en rättvis överenskommelse. Hej Anna, låt oss diskutera kostnadseffekterna och nå en rättvis överenskommelse i den frågan. Hur föreslår du att vi närmar oss detta? Hej John. När det gäller kostnader är öppenhet och öppen kommunikation nyckeln. Jag anser att vi bör börja med att beskriva alla kostnader som är inblandade. Har du gjort en lista? Absolut. Jag har sammanställt en detaljerad lista över alla utgifter vi förväntar oss, inklusive leveranser, marknadsföring och driftskostnader. Det är viktigt att ha en tydlig förståelse för vad vi har att göra med. Det är jättebra. Låt oss nu prata om hur vi kan dela dessa kostnader. Ett tillvägagångssätt kan vara att dela dem lika mellan oss. Vad är dina tankar om det? Att dela upp kostnaderna verkar lika rättvist, särskilt om vi båda har lika stor andel i verksamheten. Har du dock övervägt några alternativa metoder?
Ja, ett annat tillvägagångssätt kan vara att dela kostnaderna proportionellt baserat på varje partners investering. Detta säkerställer att varje partner bidrar enligt sitt ekonomiska åtagande. Det är en giltig punkt. Det ger en känsla av balans och rättvisa. Vad sägs om löpande utgifter? Hur ska vi hantera dessa? För löpande utgifter kan vi upprätta en budget och bidra med en förutbestämd procentandel av våra vinster för att täcka dem. På så sätt delar vi det ekonomiska ansvaret samtidigt som vi tar hänsyn till lönsamheten i verksamheten. Det låter som ett praktiskt tillvägagångssätt. Det anpassar kostnaderna med företagets resultat. Finns det några andra faktorer som vi bör tänka på för att nå en rättvis överenskommelse? Absolut. Det är också viktigt att ta hänsyn till värdet av icke-monetära bidrag, till exempel tid och expertis. Vi bör erkänna och ta hänsyn till de olika sätt vi bidrar till företagets framgång. Jag håller helt med. Icke-monetära bidrag har betydande värde och bör redovisas. Låt oss se till att vi tar hänsyn till dem i vårt avtal. Tack för att du tog upp det. Du är välkommen. Det är viktigt att ha ett omfattande och inkluderande avtal som tar hänsyn till alla aspekter. Detta kommer att säkerställa ett rättvist och harmoniskt partnerskap. Ett väl avrundat avtal är avgörande för ett framgångsrikt partnerskap. Jag uppskattar din input. Låt oss arbeta tillsammans för att slutföra kostnadsarrangemanget och gå vidare med våra affärsplaner. Absolut. Jag är övertygad om att vi kan nå en överenskommelse som gynnar oss båda. Här är ett välmående och kostnadseffektivt partnerskap. Skål för det! Tillsammans kommer vi att navigera i kostnadsgåtan och bygga ett blomstrande företag. Lektion 13. Fruktbara val. Utforska dina föredragna frukter. Hej Anna, jag är nyfiken. Vilka frukter köper du vanligtvis? Jag vill införliva mer variation i min kost. Hallå! Jag är glad att du är intresserad av att lägga till mer frukt i din kost. Några av mina go-to-frukter inkluderar äpplen, bananer och jordgubbar. De är mångsidiga och lättillgängliga. Vad sägs om dig? Äpplen och bananer är definitivt på min lista också. Jag gillar också apelsiner och druvor. Jag tycker att de är uppfriskande och lätta att snacka på. Några andra frukter du rekommenderar? Absolut. Ananas och mango är läckra tropiska frukter som ger en explosion av smak. Vattenmeloner är bra under sommaren och blåbär är packade med antioxidanter. Det är värt att ge dem ett försök. De låter lockande. Jag ska se till att plocka upp lite ananas och mango nästa gång. Har du några tips för att välja mogen och färsk frukt? När du väljer frukt, leta efter livfulla färger och en fast konsistens. Till exempel har mogna bananer en gul skal utan gröna fläckar. Med bär, se till att de är fylliga och inte grumliga. Lita på dina sinnen. Det är bra råd. Jag ska hålla ett öga på dessa egenskaper. Vad sägs om att köpa frukt under säsongen? Är det något du prioriterar? Absolut, att köpa frukt under säsongen garanterar optimal smak och överkomliga priser. Det är också mer hållbart eftersom de är lokalt odlade. Bondemarknader är bra för att hitta säsongsbetonade frukter. Har du någonsin provat dem?
Jag har inte utforskat bondemarknaderna mycket, men det låter som ett bra sätt att upptäcka färska och säsongsbetonade produkter. Jag kommer definitivt att kolla in dem. Någon speciell frukt jag borde leta efter där? Bondemarknader har ofta ett brett utbud av frukter. Håll utkik efter unika fynd som arvegodsäpplen, specialbär eller exotiska frukter. Det är en chans att upptäcka något nytt och stödja lokala odlare. Det låter spännande. Jag ser fram emot att utforska bondemarknader och prova olika frukter. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Lektion 14. Ensamresa. Planeringens kraft. Hej Anna, jag funderar på att ge mig ut på mitt första soloresäventyr. Har du några tips för att hålla ordning och ha en reservplan? Hej John. Det är spännande. När det gäller ensamresor är det viktigt att hålla sig organiserad. Börja med att skapa en detaljerad resplan och hålla viktiga dokument till hands. Har du funderat på att använda en reseapp? Jag har inte tänkt på att använda en reseapp, men det låter som ett användbart verktyg. Vilken rekommenderar du? En populär reseapp är TripIT. Det låter dig organisera alla dina reseuppgifter på ett ställe, inklusive flyg, boende och aktiviteter. Det kan också skicka uppdateringar och påminnelser i realtid. Det låter bekvämt. Jag kommer definitivt att titta på TripIT för att organisera mina reseplaner. Vad sägs om att ha en backup-plan? Hur närmar du dig det? Det är alltid en bra idé att ha en reservplan. Undersök alternativa rutter, transportalternativ och närliggande boende. På så sätt, om några oväntade förändringar inträffar, kommer du att vara beredd. Det är vettigt. Flexibilitet är nyckeln. Jag kommer att se till att ha alternativ i åtanke. Vad sägs om säkerhet? Några tips för ensamresenärer i det avseendet? Säkerhet är av största vikt. Dela din resplan med en betrodd vän eller familjemedlem. Var vaksam, särskilt i trånga områden, och var försiktig med dina tillhörigheter. Det är alltid bättre att vara säker än ledsen. Absolut. Säkerheten bör aldrig äventyras. Jag kommer att informera någon om mina reseplaner och förbli försiktig under hela min resa. Finns det några andra organisatoriska tips du kan dela med dig av? Ja, överväg att göra digitala kopior av viktiga dokument som ditt pass, försäkring och resebokningar. Förvara dem säkert i molnlagring eller mejla dem till dig själv. Det kan vara en livräddare vid förlust eller stöld. Det är ett bra förslag. Jag ska se till att ha digitala kopior av mina viktiga dokument. Det ger ett extra lager av säkerhet. Tack för alla dessa värdefulla tips. Lektion 15. Globala tungor. Mest talade språk. Hej Anna, jag är nyfiken. Vilka språk tror du är de mest talade i världen? Jag tycker att det är fascinerande att lära sig om olika språk och deras räckvidd. Hej, det är en bra fråga. De 5 mest talade språken i världen är mandarinkinesiska, spanska, engelska, hindi och arabiska. De har ett betydande antal talare globalt. Mandarinkinesiska, spanska, engelska, hindi och arabiska. Det är verkligen olika språk. Jag är bekant med engelska,
men jag skulle gärna utforska de andra också. Har du studerat någon av dem? Jag har studerat spanska och lite arabiska. Spanska talas allmänt i många länder, vilket gör det användbart för resor och kulturell nedsänkning. Arabiska har sin egen unika skönhet och talas över hela Mellanöstern. Det är imponerande. Jag håller med. Att lära sig ett språk öppnar dörrar till nya kulturer och upplevelser. Jag kommer att överväga att utforska spanska och arabiska i framtiden. Finns det några intressanta fakta om dessa språk? Absolut. Mandarin kinesiska är det mest talade språket i världen, med över 1 miljard talare. Engelska kallas ofta det globala affärsspråket och används ofta i internationell kommunikation. Mandarin kinesiska, som är det mest talade språket, är verkligen anmärkningsvärt. Och engelskans status som ett globalt språk är obestridlig. Hur är det med spanska, hindi och arabiska? Några spännande aspekter. Spanska är det näst mest talade språket globalt, och det har det näst högsta antalet infödda talare. Hindi är ett av Indiens officiella språk och har kulturell betydelse. Arabiska har en rik historia och är islams liturgiska språk. Wow, det finns så mycket att lära sig om varje språks betydelse och inflytande. Jag är motiverad att dyka djupare in i deras kulturer. Finns det några resurser eller språkinlärningsappar du rekommenderar? Duolingo är en populär språkinlärningsapp som erbjuder kurser på alla dessa språk. Det är användarvänligt och ger interaktiva lektioner som hjälper dig att komma igång. Det är ett bra sätt att börja din språkinlärningsresa. Duolingo låter som ett fantastiskt verktyg. Jag kommer definitivt att prova. Tack för att du delar all denna värdefulla information. Det är verkligen fascinerande. Lektion 16. Nätverksframgång. Få ut det mesta av händelser. Hej Anna, jag deltar i ett nätverksevenemang nästa vecka och jag vill göra det värt. Några tips om hur man närmar sig dessa händelser och skapar meningsfulla kontakter. Hej John! Nätverkshändelser kan vara värdefulla möjligheter. För det första, sätta tydliga mål för evenemanget. Vilken typ av anslutningar vill du skapa? Finns det specifika branscher eller yrkesverksamma du vill engagera dig i? Det är en bra poäng. Jag kommer att definiera mina mål och målgrupp i förväg. Några förslag på hur man kan inleda samtal och göra ett gott intryck. Börja med att presentera dig själv med självförtroende och ett vänligt leende. Ställ öppna frågor för att visa genuint intresse för den andra personen. Aktivt lyssnande är nyckeln. Det hjälper till att bygga rapport och möjliggör meningsfulla samtal. Jag kommer att ha det i åtanke. Aktivt lyssnande och att visa genuint intresse är avgörande för att skapa kontakter. Hur följer du upp efter en nätverkshändelse för att upprätthålla dessa anslutningar? Uppföljning är avgörande. Inom en dag eller 2, skicka personliga e-postmeddelanden eller LinkedIn-meddelanden för att uttrycka din uppskattning för konversationen. Nämn något specifikt du diskuterade för att stärka deras minne. Det är ett värdefullt tips. Personliga uppföljningar visar att du var uppmärksam under evenemanget. Vad sägs om att byta visitkort? Är det fortfarande relevant i denna digitala tidsålder? Absolut. Visitkort är fortfarande relevanta. De ger en påtaglig påminnelse om din interaktion.
Se till att dina kort är professionella och innehåller viktig kontaktinformation och relevanta sociala mediehandtag. Bra att veta att visitkort fortfarande har värde. Jag ska se till att ha dem redo. Finns det några etiketttips för nätverkshändelser som jag borde vara medveten om? Ja, det finns några etiketttips att tänka på. Klä dig professionellt, var uppmärksam på personligt utrymme och undvik att monopolisera konversationer. Kom ihåg att följa händelsespecifika riktlinjer och respektera andras tid. Att klä sig professionellt och respektera andras gränser är viktiga aspekter att komma ihåg. Jag ska se till att vara uppmärksam på dessa. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla insikter. Lektion 17. Salta hemligheter. Dela sopprecept. Hej Anna, jag provade din soppa och smaken är fantastisk. Hur gör du det? Jag skulle gärna lära mig ditt recept. Hej John, jag är glad att du gillade det. Det är ett enkelt recept. Jag börjar med att sautera lök och vitlök i olivolja och tillsätt sedan tärnade grönsaker som morötter, selleri och potatis. Jag lät dem koka i några minuter. Det låter läckert. Sautering av lök och vitlök måste ge en underbar smak. Vad är nästa steg? Efter att grönsakerna har kokat något häller jag i grönsaks- eller kycklingbuljong och kokar upp den. Sedan sänker jag värmen och låter den sjuda tills grönsakerna är mjuka. Att sjuda soppan gör att smakerna kan utvecklas fint. Vad sägs om kryddan? Lägger du till några örter eller kryddor? Ja, jag gillar att lägga till ett lagerblad, lite timjan och en nypa svartpeppar för smaksättning. Det ger soppan en subtil men ändå härlig smak. Jag justerar också saltet efter mina önskemål. Kombinationen av lagerblad, timjan och svartpeppar låter underbart. Det måste förbättra soppans övergripande smak. Finns det något annat du lägger till? Mot slutet lägger jag vanligtvis till lite hackad färsk persilja för en fräsch och levande touch. Det lägger till en färgklick och en antydan till friskhet till soppan. Ja, tillsatsen av färsk persilja ger maträtten en härlig visuell attraktion och friskhet. Det måste göra det ännu mer aptitretande. Några sista steg innan servering. När soppan är klar tar jag bort lagerblad, garnerar den med lite extra persilja om så önskas och serverar den varm med lite knaprigt bröd på sidan. Det låter som en tröstande och tillfredsställande måltid. Jag kan inte vänta med att försöka göra det själv. Tack för att du delar ditt recept. Lektion 18. Projektklarhet. Förstå mål. Hej Anna, har du redan granskat projektmålen? Jag har. Är vi tydliga med vilka mål vi behöver uppnå? Hej John. Ja, jag har gått igenom projektmålen grundligt. Målen är väl definierade och stämmer överens med den övergripande visionen. Jag tror att vi har en klar förståelse. Det är fantastiskt att höra. Tydlighet om projektmålen är avgörande för ett framgångsrikt resultat. Har du märkt några specifika milstolpar eller deadlines? Absolut. Jag hittade flera milstolpar och deadlines som nämns i projektdokumentationen.
Det hjälper oss att spåra framsteg och säkerställer att viktiga uppgifter slutförs i rätt tid. Utmärkt! Tydliga milstolpar och deadlines ger en färdplan för vårt arbete. Har du stött på några budgetbegränsningar eller resursbegränsningar? Ja, projektdokumentationen belyser budgetbegränsningar och resursbegränsningar. Det är viktigt att vara uppmärksam på dessa faktorer när vi planerar och utför våra uppgifter. Att vara medveten om budget- och resursbegränsningar är avgörande för effektiv projektledning. Hittade du någon information om de viktigaste berörda parterna? Ja, projektdokumentationen identifierar de viktigaste intressenterna. Det inkluderar deras roller, ansvar och deras nivå av engagemang i beslutsprocesser. Att förstå de viktigaste intressenterna och deras roller är avgörande för effektiv kommunikation och samarbete. Har du stött på några risker eller potentiella utmaningar? Ja, projektdokumentationen beskriver potentiella risker och utmaningar. Det hjälper oss att förbereda beredskapsplaner och begränsningsstrategier för att säkerställa smidiga framsteg. Att identifiera och hantera potentiella risker och utmaningar är avgörande för projektets framgång. Hittade du någon information om önskade projektresultat eller leveranser? Absolut. Projektdokumentationen definierar tydligt de önskade resultaten och leveranserna. Det ger en tydlig vision om vad vi behöver uppnå i slutet. Att ha en tydlig förståelse för önskade resultat och leveranser hjälper oss att hålla fokus och arbeta mot ett gemensamt mål. Hittade du någon information om projektets tidslinje? Ja, projektdokumentationen innehåller en tidslinje som beskriver den planerade varaktigheten för varje fas och projektets totala varaktighet. Att ha en väldefinierad projekttidslinje hjälper oss att hantera vår tid effektivt och säkerställer snabb slutförande. Finns det något annat du upptäckte under din recension? Förutom de nämnda aspekterna hittade jag också detaljer om projektets omfattning, intressenternas förväntningar och de kommunikationskanaler som ska användas. Att förstå projektets omfattning, hantera intressenternas förväntningar och använda lämpliga kommunikationskanaler är alla viktiga för projektets framgång. Tack för att du delar dina resultat. Lektion 19. Navigera i grannskapet. Hitta kliniken. Hej Anna, vet du hur långt kliniken är härifrån? Jag måste träffa en läkare och jag är inte bekant med området. Hej John. Kliniken ligger bara några kvarter härifrån. Det är inom gångavstånd. Vill du att jag ska ge dig vägbeskrivning? Det skulle vara till hjälp. Jag uppskattar din hjälp. Hur ska jag komma dit? Finns det några landmärken jag bör se upp för? Visst. Härifrån måste du gå rakt ner på denna gata i 2 kvarter. Ta sedan en höger sväng vid korsningen. Kliniken kommer att vara på din vänstra sida. Se upp för en stor röd skylt med klinikens namn. Förstod det. Rakt i 2 kvarter. Sväng höger vid korsningen och jag hittar kliniken till vänster med en stor röd skylt. Är det lätt att upptäcka? Ja, kliniken är ganska synlig med sitt distinkta röda tecken. Om du råkar missa det kan du fråga någon i närheten, och de kommer att kunna vägleda dig.
Det är bra att veta. Det är alltid bra att ha lokalbefolkningen som kan ge vägbeskrivning. Är kliniken öppen även på helgerna? Ja, kliniken är öppen på helgerna. De har något reducerade timmar, men du borde kunna se en läkare. Det är bäst att ringa i förväg och kontrollera deras tillgänglighet. Jag ska se till att ringa i förväg. Tack för att du meddelade mig. Finns det kollektivtrafik för att nå kliniken? Ja, det finns en busshållplats bara 1 kvarter härifrån. Du kan ta buss nummer 15 och det kommer att släppa dig precis framför kliniken. Det är bekvämt. Att ta bussen skulle vara ett bra alternativ. Finns det parkeringsmöjligheter i närheten av kliniken om jag bestämmer mig för att köra bil? Ja, det finns en parkeringsplats intill klinikbyggnaden. Det är en betald parkeringsanläggning, men det är ganska rimligt, så du borde kunna hitta en plats enkelt. Det är lugnande. Att ha en parkeringsplats i närheten gör det bekvämt för dem som föredrar att köra. Finns det något annat jag bör veta innan jag går till kliniken? Se bara till att ta med din legitimation och alla relevanta medicinska dokument eller försäkringsinformation. Det kommer att effektivisera registreringsprocessen på kliniken. Jag ska se till att samla in alla nödvändiga dokument. Tack för påminnelsen. Jag uppskattar din hjälp med att hitta kliniken. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Jag hoppas att du mår bättre snart. Om du har några andra frågor, känn dig fri att fråga. Jag ska. Tack igen för din vägledning och stöd. Det är tröstande att ha någon som är bekant med området. Ta hand om dig. Lektion 20. Företagets passform. Motivationer och ambitioner. Hej Anna, jag är nyfiken. Varför vill du jobba för vårt företag? Jag har hört bra saker om det, men jag skulle vilja veta ditt perspektiv. Hej John. Tja, jag har gjort lite forskning och ditt företags innovativa tillvägagångssätt och engagemang för hållbarhet resonerar verkligen med mig. Jag söker en arbetsplats som stämmer överens med mina värderingar. Det är intressant. Att hitta ett företag som överensstämmer med våra värderingar är avgörande för långsiktig tillfredsställelse. Finns det några specifika projekt eller initiativ som fångade din uppmärksamhet? Absolut. Jag blev särskilt intresserad av företagets senaste projekt om förnybar energi. Jag brinner för miljövård och att vara en del av sådana initiativ skulle vara uppfyllande. Det är fantastiskt att höra det. Att arbeta med projekt som överensstämmer med våra passioner kan ge en känsla av syfte till våra karriärer. Har du också tänkt på företagskulturen? Ja, jag har hört att ditt företag främjar en samarbetskultur och inkluderande. Jag tror på kraften i lagarbete och mångfald, och jag tror att jag skulle trivas i en sådan miljö. Samarbete och inkludering är verkligen viktiga aspekter av en hälsosam arbetskultur. De bidrar till en positiv och stödjande atmosfär. Finns det något specifikt om företagets rykte som lockade dig? Väl, ditt företag har ett rykte om att vara ledande i branschen. Jag beundrar nivån på expertis och den inverkan det har gjort på marknaden. Att gå med i en ansedd organisation som denna skulle vara en värdefull upplevelse. Att vara en del av ett väl respekterat och inflytelserikt företag kan ge enorma tillväxtmöjligheter.
Har du funderat på hur denna roll överensstämmer med dina karriärambitioner? Ja, rollen verkar erbjuda en perfekt blandning av utmaning och tillväxt. Det stämmer överens med mitt långsiktiga mål att bli projektledare, så att jag kan utveckla mina färdigheter och bidra till meningsfulla projekt. Det är fantastiskt. Att hitta en roll som överensstämmer med våra karriärambitioner sätter oss på en uppfyllande väg. Har du haft några interaktioner med nuvarande eller tidigare anställda i företaget? Ja, jag fick chansen att få kontakt med några anställda genom professionella nätverk. De talade mycket om företagets stödjande kultur och möjligheterna till professionell utveckling. Det är alltid värdefullt att samla in insikter från nuvarande eller tidigare anställda. Deras erfarenheter kan ge oss en djupare förståelse för hur det är att arbeta inom organisationen. Har du funderat över företagets framtidsutsikter och tillväxtpotential? Absolut. Jag undersökte företagets marknadsposition och tillväxtprognoser. Potentialen för expansion och de spännande möjligheterna framöver gör det till en attraktiv plats att växa min karriär. Att bedöma företagets framtidsutsikter är ett klokt drag. Det är viktigt att gå med i en organisation som har en lovande syn. Finns det något annat som påverkat ditt beslut att utnyttja denna möjlighet? En sak till. Företagets engagemang för medarbetarutveckling och balans mellan arbete och privatliv stod verkligen ut för mig. Jag tror på att upprätthålla en sund harmoni mellan arbete och liv, och det är uppmuntrande att se det värdet återspeglas här. Att prioritera medarbetarutveckling och balans mellan arbete och privatliv är avgörande för att skapa en positiv arbetsmiljö. Det är fantastiskt att företaget delar dessa värderingar. Tack för att du delar med dig av dina motiv. Lektion 21. Hitta speciella gåvor. Ett shoppingäventyr. Hej Anna! Vad sägs om att vi hittar några speciella presenter till våra nära och kära idag? Det är alltid trevligt att överraska dem med något unikt. Hej John! Det låter som en bra idé. Jag älskar att shoppa speciella presenter. Var ska vi börja vårt shoppingäventyr? Tja, vad sägs om att vi börjar på den lokala hantverksmarknaden? De har ett brett utbud av handgjorda och unika föremål som skulle vara perfekta presenter. Det är ett fantastiskt förslag. Jag tycker om att stödja lokala konstnärer, och deras skapelser har ofta en personlig touch. Vilken typ av gåva letar du efter? Jag funderar på att skaffa ett anpassat smycke till min syster. Hon älskar unika tillbehör. Vad sägs om dig? Några specifika idéer för dina nära och kära? Jag funderar på ett personligt fotoalbum för mina föräldrar. De värnar om minnen, och jag tror att en tankeväckande samling fotografier skulle vara en hjärtlig gåva. Det är en vacker idé. Personliga gåvor gör ett bestående intryck. Ska vi utforska marknaden och se vad som fångar vår uppmärksamhet? Absolut. Låt oss ta oss tid och bläddra igenom båsarna. Vi kan upptäcka några dolda pärlor längs vägen. Har du någon speciell stall i åtanke? Jag har hört bra saker om smyckesboden nära ingången. De har unika mönster och kan till och med anpassa bitar enligt dina önskemål. Det låter lovande. Låt oss gå dit först och se om de har något som matchar din systers stil. Jag är glad att se vad de erbjuder.
Utmärkt. Jag är säker på att vi hittar något speciellt där. När vi är klara kan vi gå vidare till avsnittet med handgjorda hantverk. De har ofta personliga föremål också. Det är en bra plan. Handgjorda hantverk har en viss charm för dem. Jag är säker på att vi hittar något perfekt för mina föräldrar i det avsnittet. Låt oss utforska varje stall och ta vår tid. Det handlar inte bara om att hitta rätt present utan också njuta av den övergripande upplevelsen av att upptäcka unika föremål. Jag håller helt med. Att handla presenter bör vara en trevlig upplevelse. Vi kan också be leverantörerna om rekommendationer och höra historier bakom deras skapelser. Absolut. Att engagera sig med leverantörerna ger en personlig touch till de gåvor vi väljer. Det är fascinerande att lära sig om inspirationen bakom varje bit. Det är som att packa upp en berättelse tillsammans med gåvan. Jag tycker att den aspekten är verkligen speciell. Dessutom kan leverantörerna ge insikter om hur man tar hand om föremålen. Det är en bra poäng. Att veta hur man tar hand om gåvorna säkerställer deras livslängd. Det är alltid bra att ha dessa tips från experterna själva. Definitivt. Vi vill att gåvorna ska vårdas under lång tid. Låt oss se till att fråga om några speciella skötselinstruktioner medan vi utforskar marknaden. Låter som en plan. Låt oss gå in på detta shoppingäventyr och hitta de speciella gåvorna som kommer att ge glädje till våra nära och kära. Jag kan inte vänta med att se deras reaktioner. Lektion 22. Utforska bilpreferenser. Storlek och popularitet. Hej Anna, har du lagt märke till hur medelstora bilar är ganska populära här? Jag är nyfiken på människors preferenser när det gäller bilstorlekar. Hej John. Ja, det är intressant att se populariteten hos medelstora bilar. Jag undrar vilka faktorer som bidrar till deras tilltalande. Har du några tankar om detta? Tja, jag tror att medelstora bilar har en balans mellan funktionalitet och manövrerbarhet. De erbjuder tillräckligt med utrymme för passagerare och last utan att vara för skrymmande. Det är vettigt. Medelstora bilar är mångsidiga och kan tillgodose olika behov. De är lämpliga för både stadskörning och längre resor. Exakt. De ger en bekväm körupplevelse samtidigt som de är praktiska för vardagligt bruk. Har du någonsin funderat på att skaffa en medelstor bil själv? Jag har. Jag uppskattar bekvämligheten och flexibiliteten som medelstora bilar erbjuder. De verkar vara en bra passform för min livsstil. Vad sägs om dig? Jag har funderat på det också. Tanken på att ha en bil som är tillräckligt rymlig för mina behov, men inte för stor för att navigera genom trafiken är tilltalande. Det är viktigt att hitta en bil som passar våra individuella preferenser och krav. Har du tittat på några specifika modeller eller märken? Jag har undersökt några alternativ. Jag dras till ett par medelstora modeller från välrenommerade märken kända för sin tillförlitlighet och säkerhetsfunktioner. Att undersöka olika modeller och varumärken är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper oss att fatta ett välgrundat beslut och hitta en bil som uppfyller våra förväntningar. Absolut. Det är viktigt att ta hänsyn till faktorer som bränsleeffektivitet, underhållskostnader och tillgängliga funktioner när du väljer en bil. Vilka funktioner är viktiga för dig?
Säkerhetsfunktioner är en prioritet för mig. Jag värdesätter avancerade förarassistanssystem och teknik som förbättrar den allmänna säkerheten på vägen. Säkerhet är definitivt ett topproblem. Det är lugnande att ha de funktionerna som hjälper till att förebygga olyckor och skydda både förare och passagerare. Absolut. Vi bör också överväga faktorer som komfort, teknikintegration och den övergripande körupplevelsen. Det handlar om att hitta rätt balans. Det är en bra poäng. Körupplevelsen spelar en viktig roll för vår tillfredsställelse med bilen. Det är värt att provköra olika modeller för att mäta det. Jag håller med. Testkörning gör att vi på egen hand kan uppleva hur bilen hanterar, dess lyhördhet och övergripande komfort. Det är ett avgörande steg i beslutsprocessen. När vi har samlat all nödvändig information och testdrivet några alternativ kan vi begränsa våra val och fatta ett välinformerat beslut. Lektion 23. Ekonomisk rådgivning. Konsultera en professionell. Hej Anna! Har du någonsin funderat på att konsultera en finansiell rådgivare? De kan ge värdefull vägledning för att hantera vår ekonomi. Hej John! Ja, jag har tänkt på det. En finansiell rådgivare kan hjälpa oss att fatta välgrundade beslut och skapa en solid finansiell plan. Har du konsulterat en förut? Det har jag inte, men jag har funderat på att söka deras expertis. Det är viktigt att en professionell bedömer vår ekonomiska situation och erbjuder skräddarsydda råd. Absolut. Finansiella rådgivare kan ge insikter om investeringsmöjligheter, pensionsplanering och strategier för att uppnå våra ekonomiska mål. Det är precis vad jag letar efter. Jag vill se till att jag får ut det mesta av mina resurser och säkrar en stabil ekonomisk framtid. Det är ett klokt beslut. En finansiell rådgivare kan hjälpa oss att bedöma vår risktolerans, diversifiera våra investeringar och navigera potentiella finansiella fallgropar. Jag håller helt med. Deras expertis kan rädda oss från att göra kostsamma misstag och optimera våra ekonomiska beslut. Har du några rekommendationer för att hitta en pålitlig rådgivare? Forskning är väsentlig. Vi kan börja med att be om rekommendationer från vänner eller familjemedlemmar som har haft positiva erfarenheter med finansiella rådgivare. Det är en bra idé. Personliga hänvisningar kan ge oss en känsla av förtroende och förtroende för rådgivarens förmågor. Vi kan också läsa recensioner online och kontrollera deras referenser. Absolut. Det är viktigt att se till att den rådgivare vi väljer är kvalificerad och registrerad hos lämpliga tillsynsorgan. När vi har begränsat våra alternativ kan vi schemalägga inledande samråd med några rådgivare för att diskutera våra ekonomiska mål och bedöma deras kompatibilitet med våra behov. Det är ett avgörande steg. Ett möte ansikte mot ansikte gör att vi kan mäta rådgivarens kommunikationsstil, professionalism och förståelsesnivå. Under konsultationen kan vi också fråga om deras avgiftsstruktur och hur de kompenseras. Det är viktigt att ha klarhet i denna aspekt också. Definitivt. Öppenhet i fråga om avgifter och potentiella intressekonflikter är avgörande. Vi vill arbeta med en rådgivare vars intressen stämmer överens med våra.
När vi har hittat rätt finansiell rådgivare kan vi samarbeta med dem för att skapa en omfattande finansiell plan som adresserar våra kortsiktiga och långsiktiga mål. Det är det ultimata målet. En solid finansiell plan kommer att ge oss en färdplan för att uppnå finansiell stabilitet, tillväxt och sinnesfrid. Jag är glad att ta det här steget. Att konsultera en finansiell rådgivare ger oss förtroende för våra ekonomiska beslut och hjälper oss att maximera vår ekonomiska potential. Det är en betydande investering i vår framtid. Låt oss vidta nödvändiga åtgärder för att hitta en pålitlig rådgivare som kan vägleda oss mot ekonomisk framgång. Tack så mycket! Jag önskar dig lycka till i din sökning efter en pålitlig finansiell rådgivare. Låt oss ta kontroll över vårt ekonomiska välbefinnande tillsammans.